läge nu då? Jag säger klara färger, go, du kan trycka. Varsågod. Sen då ja. Pratar du till då heltiden. Ja, jag spelar in redan nu så du kan börja. Okej, okay. ett, två, tre. Här har vi Willy Jäger som slår och han slår fantastiska slag alldeles snart här. För han är inne och ska vinna kommande avslutningstävling som kommer att hållas här nu alldeles snart. Anders och Björn här. De gjorde ett fantastiskt slag här. Ni förstår att det här är ju kommande eliten inom svenska golfen. Swedish Golf. Jag ser ni. Det är ganska så självklart hur man slår, det ser ni. Ja, ja. Det är från Riksdagen. Jag såg bollen, Björn. Ja, det är bra. Ja, kul. Vad tyckte du om slaget? Ja, det var jättefint. Ja, ja. Jätteroligt. Det spelar golf. Det går Björn framåt i alla fall här. Riksten 2009. Här har vi min bag. Björn slog ett fantastiskt slag här. Det går förbi flaggan. Kolla noga. Jaha, är ni nöjd med slaget? Jajamensan. Ja, det är jättefint, Björn. Fortsätt det här. Ja. Allt är bra. Ja, det är bra. Vill du visa lite mer? Ja, visst. Ja, då. En annan medspelare som är lite promenerad här. Anders. Nu går vi ner mot den här. Björn som puttar här. Ganska skicklig puttare.